avrundar vi igen genom att vi filmar igen. Tittar, hur ser det ut nu? Hur upplevs det? Känner du några skillnader? Vad känns bra? Vad känns dåligt? Vad tar man med sig härifrån? Och så rundar vi av det. Bibehålla väldigt avslappnade fötter och känna att man tillåter sig släppa tyngden utan att man spänner och spjärnar. Om du håller mig nu så får vi se om jag lite med dig. Härifrån, om man inte litar så gör man så här. Spänner upp och så är man på tå och så flyttar man bak baken där och då har man knappt någon tyngd kvar där. Och sen upp här. Så det vi ska försöka göra här i den här övningen. Försök att behålla er rakt. Och sen så låter man hand flytta lite. Avslappnade ben, avslappnade fötter upp och ner. Och känna på en behaglig här. Man håller lite tyngd. Åh, vad gott det är. Och så hör vi försöken. Där, spänn magen och så trycker du upp höften. Upp. Högre. Där. Så, och så ner igen. Där. Härifrån. Så trycker du upp med lite explosivitet nästan. Där. På vägen ner ingenting och så på vägen upp får man hålla lite på höften här. Så, bra. Där. 8 stycken. Direkt efter. Glöm. Bra, kör vi. Så det är klart, magen jobbar också.